Med Excel kan du räkna ihop, göra medeltal, slå ihop en massa siffror. Du kan använda det för att kombinera, extrahera text ur data. Ja, egentligen till nästan vad som helst. Men vi ska börja med riktigt basics. För det första, en cell som vi ser här. Så det kan antingen vara en variabel som har ett värde som inte ändras. Det är en konstant. Och här ger jag värde 1. Och det här, i det här fallet B3. Den här ettan kommer inte att ändras på något sätt om inte jag manuellt går och ändrar på det. Och det är den här ena typen av celler. Och det andra, i det här fallet heter det D3. Så om jag börjar med att skriva är lika med, så då vet vi genast att nu kommer innehållet i den här cellen att förändras om någonting annat förändras här i Excel. Nu kan jag bestämma att innehållet i D3 ska vara exakt samma sak som i B3. I så fall skriver jag B3. Men jag kan också bestämma att det ska vara 3 gånger större. Alltså innehållet i D3 ska vara 3 gånger större än B3. Och går jag då och ändrar B3 så kommer D3 att fortsättningsvis vara 3 gånger större. Man kan också använda det för mera komplicerade uträkningar. Och de två vanligaste är summa och medeltal. Och om jag vill ha summa och medeltal här nedanför så markerar jag en tom cell som jag ska använda. Börjar med är lika med. Och har vi en engelsk version så skriver vi sum. Nu har jag en finsk version och i det här fallet skulle det vara samma på svenska. Vi har summa. Och med den här så ska jag markera vilket cellområde som används i kalkyleringen av summa. Och nu ser vi att det blev 18. Det blev 19. När man ändrar i cellområde så kommer det att automatiskt ändras. Och då jag ska beräkna medeltal så skriver jag keskiarvo, average, om vi använder en engelsk Office. Och markerar cellområde igen. Ser vi att då vi använder oss av ett cellområde så tar först första cellen B3, kolon och B7 här. Om vi har flera områden så sätter vi semikolon och så markerar vi följande område. Och trycker på Enter och då ändras medeltalet. Så här. Det är alltså det mest grundläggande och elementära i kalkylblad.